Ja, Martin Johansson, det är dags att presentera lite goda nyheter då. Det har blivit några säsonger i Villa Lidköping, 15 räknade vi till. Det kommer att bli, förhoppningsvis om det inte är några skador, så kommer det bli 17 säsonger i Villa Lidköping. Först och främst då, grattis till det nyskrivna kontraktet. Stort tack. Du, berätta lite, ta oss liksom med tankarna kring det här nya kontraktet då. Vad är tankarna kring det och varför väljer man att fortsätta? Nej, men jag... mitt föregående kontrakt skrev jag ju under 5 år. För att verkligen visa alla att jag verkligen tror på den här föreningen och är trygg i den. Så nu har de 5 åren gått och då kändes det naturligt att förlänga igen. Och sen 2 år, det känns väldigt lagomt just nu. Jag ändå kommer upp lite i åren också, man vet inte vad som händer. Men jag ser inte att de här 2 åren är mina sista heller. Utan jag är fräsch i kroppen och allting, så känns det långt kvar innan jag ska lägga av. Det har hänt mycket under de här åren. Berätta lite såklart. Även SM-guldet 2019, ett av de största ögonblicken för dig och den här klubben. Klubbens historia och sådär. Kan inte du bara beskriva lite liksom känslan fram till att man vann guldet och nu lite känslan efter? Nej, men jag kom ju redan då inte den här arenan fanns till och med. Jag spelade 1,5 säsong ute. Var med och byggde den här arenan och har sett hur klubben har växt. Och tagit enorma kliv. Vi har spelat semifinaler, finaler varje år efter arenan stod här. Så det är klart, det är en häftig resa som man har varit med. Mm. Sen har vi ju spelat många finaler och förlorat många på vägen. Men det var en sjukt häftig känsla att vinna 2019 inför så mycket folk som verkligen önskade att vi skulle knipa det. Mm. Om du kollar på det klippet där, om du trycker på play. Och så bara se vad känslorna var där och då, om du får beskriva det. Nej, men man var ju sån, man var i sån chock var man. Man visste inte vad som hände. Och sen när det kom in tusentals villafans och bara verkligen storma över oss. Och det att få fira tillsammans med dem ute på isen, det var helt magiskt var det. Och vart hamnade du? Jag vet inte. Någonstans det var ju rätt så skönt. Vi var ändå det var frislag emot oss och vi var samlade hela laget. Så det var lite häftigt också att vi hann och bilda en liten klump där innan all publik kom fram till oss. Vi var i en stor klunga allihop. Mm. Häftiga minnen. Om man skapar häftiga minnen hela tiden nu. Om man pratar framåt här då. Det laget som idag spelar och som ni bygger någonting kring nu. Kanske vill aldrig ha haft ett så bra bandelag på isen med så många bra spelare på varje position. Hur är det att spela i det laget och få styra det laget bakifrån? Nej, men det är klart. Det är... man känner sig hedrad. Så är det ju. Det är väldigt, väldigt många bra spelare i hela truppen. Och sen har vi har haft väldigt bra spelare också genom åren. Sen att vi har gått så här bra som vi har gjort hittills, det är väl det kanske vi inte har gjort tidigare. Men vi har fortfarande ett slutmål som vi inte har uppfyllt än. Så vi är inte nöjda med hur det har sett ut och hur våra slutmål, det är ett helt annat. Mm. Och det här slutmålet antar jag slutar någonstans i mars, säsongens sista match. Senast man vann guld var ju utan publik. Det var mot AIK där i recoveryhallen. Det är klart att det måste vara någon morot att få vinna igen med publiken. Ja, men så är det ju. Men, och framförallt när man får se de här bilderna som du visar. Det är något helt annorlunda. Det är det. Man vill fira med fansen och komma till torget och få den känslan igen också. Så det är något man drömmer om att få göra igen.
Avslutningsvis då, 2 säsonger, ett nytt kontrakt. Du säger också att det kanske inte är det sista du gör i bandyväg och sådär. Hur länge har man liksom tänkt att hålla på? Är det så länge kroppen räcker? Ja, men så är det väl. Jag har väl några jag ska spela längre än. Och har jag tänkt i alla fall. Och ja, jag och Sixten, vi har ju varit länge tillsammans också, så han får nog plussa på några år till om han ska slå mig. Det är väl någon jag inte vill sluta innan. Och sen, du nämner det, du är ju spelaren som har gjort näst mest matcher i Lidköpings historia. Jonas Andersson har gjort 465. Vi räknar lite på det och sådär och laborerat. Det beror ju helt på hur många slutspelsmatcher man spelar den här säsongen. Men det kan bli så. Det kan bli så att man spelar kanske den 465 matchen när det är SM-final i mars, om man tar sig dit. Hur coolt hade det varit att få tangera det rekordet redan den här säsongen? Nej, men det är klart det hade varit roligt. Så, det hade det. Men nu har jag ytterligare två säsonger på mig och ta det, och jag vill spela många matcher till. Jag ser inte slutet alls. Då har du lite tid att rycka från de yngre förmågorna som jagar dig. Ja, de jagar mig. De började ju att spela när de var väldigt mycket yngre än vad jag var. Mm. Så ja, de kommer nog få hålla på några år till, för det kommer jag göra. Tack för att du stannar. Bra, tack.